För att dämpa det som känns så Men drömmer om dig Kan inte glömma bort dig Vore bäst om jag bara var din vän Men ingen av oss kommer glömma det som hänt Åh nej För alla dagar Är det allt jag saknar Orkar inte längre låtsas Jag är bättre utan dig Så berusad på en måndag För det finns inget jag kan göra mer Jag ser på dig på Som du inte ser på mig Om du visste vad det gör mig Och då har vi de här med cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Det börjar med galopp för invändighet ut och Broline. Samtidigt som nummer 3 Quattro Rock tar hand om täten med nummer 6 AS Abbe på utsidan. Det är läget in i den första svängen. Nummer 3 Quattro Rock leder fram via spåren 7. Devs Definitiv. I rygg på ledaren nummer 4 Another Way to Pay. Följd av nummer 10 Edward Scissorhands. I andra spår 6 AS Abbe. Följt av 5 Short Circuit, 12 Hubba Go Alone. 2 Upside Face finns där invändigt. 500 meter på kilometertiden är 16,4. 8 Victor Frontline längre ner, likaså nummer 9 Jink Krupa. Tre Quattro Rock där framme i täten med 7 Devs definitivt på utsidan. Ryggledaren 4, Another Way to Pay. Andra ytter för nummer 6, AS Abbe. Tredje ytter för 5, Short Circuit. Fjärde ytter 12, Hubba Go Alone. Upp för att passera 1000 meter, 10, Edward Scissorhands. Längre ner i invändigt läge, liksom nummer 2, Upside Face. Varvet på en 17,5. Ut på slutrundan då i V65 inledningen sida vid sida nummer 3 Quattro Rock och 7 Devs definitiv. Där bakom som tvåa i andra spår nummer 6 AS Abbe, tredje ytter 5 Short Circuit, fjärde ytter 12 Hubba Go Alone. Då kommer via tredje spår nummer 5 Short Circuit på väg fram alltså via spår nummer 5 Short Circuit. Mellan nästa nummer 2 Upside Face. Prova gör nummer 12 Hubba Go Alone. Bättre fart på loppet då med dryga 500 meter kvar. På gång här ute nummer 5 Short Circuit. 12 Hubba Go Alone. Längre ner i spåren. Men vi har nummer 3 Quattro Rock som pressas av nummer 7 Devs definitiv. Bakom tätt duon följer 4 Another Way to Pay. Nummer 7 Devs definitiv har ett övertag. Här är utgången utav den sista svängen. Följt av nummer 3 Quattro Rock, 4 Another Way to Pay. Långt ner i spåren 12 Hubba Go Alone.
Men det är 100 meter kvar där framme för nummer 7. Definitivt. Som har gjort jobbet utvändigt om ledaren. Trots det sticker undan den sista biten. Ljus inleder via 65. 7. Definitivt. Bergenstam Hansson. Segertiden 15,32. Nummer 3, Quattro Rock. Och 3, nummer 12, Hubba Golong.